Välkomna tillbaka sen, ni som sitter där hemma och till dig, Jonte, är det för mig, Jonathan Östblom Smedje. Tack så hemskt mycket, David Kringlan, David Kringlan. Kringlan, det är många som har återuppfunnit det smeknamnet av mig. Och så tänker alla att de var först. Ja, men vad det kallas det för? Jag kallas för Kringlan, tror jag, om jag kallas för någonting. Gör YouTube-dabba. YouTube-Kringlan. Nej, men så här är det ju, att för oss så är det samma dag som när vi spelar in bourbon-avsnittet. För er så är det ett par dagar emellan. Men det var ju så att när kameran var av så började vi prata lite cocktails. Naturligt ju. Och du nämnde Boulevardier som en personlig favorit. Ja, men det blir ju så automatiskt när man ser dig, David, så tänker man ju Negroni. Ja, men det är bra. Du har lyckats med någonting där. Och Negroni tror jag för mig var väl runt 2008, tror jag. Det var en bartender som heter Sammy Tikkanen som gjorde min första Negroni till mig. Det var kanske lite tidigare så. Och där någonstans så fångades jag in i Negronin liksom. Och så mitt första podcastavsnitt i podcasten Medel utan is handlar just om Negronin tillsammans med Alex Schalén. Och sen gör ju du Negroni-filmen. Just det. Och den tittar jag på. Och sen så känner jag att du är ju Mr. Negroni på något sätt. En Negroni-kompatibel. Ja, och då känner jag ju automatiskt att jag har ju, kan ju inte claima Negronin, men jag jobbar ju med bourbon. Ja. Så min har ju varit hela tiden liksom go-to, har ju varit Boulevardier. Det är kul med de där två drinkarna just, och därför, det är därför det är väldigt kul att blanda upp dem bredvid varandra så här. Därför att väldigt likvärdigt, en Boulevardier ska tilläggas, är ju då söt vermut, det är italiensk aperitifbitter och sen så är det bourbon. Eller rågviske var du lite inne på också. Det ska nog vara rågviske egentligen i grunden tror jag, men lättast att göra den på bourbon. Och jag tror att steget från Negroni till bourbon, alltså från Negroni till Boulevardier på bourbon, sen kan du ta Ryan på det. Ska jag säga. Sen tycker jag väl också att en sak som är så väldigt, väldigt bra med den här drinken, det är att de här grejerna har man ofta hemma. Du har ofta någon röd vermut som står i något barskåp. Om inte annat kostar det inte mycket på Systembolaget. Campari finns det för hemma som flesta, eller någon liknande italiensk bitter aperitivo, om man säger. Och sen så kan man egentligen, du kan säkert göra en på vodka också, men har du slut på gin eller vill du kan ha skotsk whisky också, men för mig är det liksom den här kroppen från den amerikanska som gör att den är liksom ren Negroni, lite fylligare Boulevardier. Ja. Och det blir två Negroni, en Boulevardier brukar jag säga. Det är en bra ordning att dricka det i. Låt oss säga. Två Negroni, en Boulevardier. Ja, två Negroni, en Boulevardier. Det som är så kul med de här drinkarna i alla fall, det är ju att de är väldigt komplexa, bägge två. Olika i smak, men väldigt många frågar då efter det ultimata Negroni-receptet. Eller ja, så. Och det har ju du. Ja, alltså jag tycker det. Ja. Men jag tycker också att det finns något som är viktigare att prata om. Som jag ofta pratar om. Is. Ja. Och hur man jobbar med isen i en Negroni. För det kommer sätta standarden på Negroni. Ja. Oavsett vilken gin du använder. Oavsett vilken italiensk bitter du använder. Eller vilken värme du använder. För det är preferenser. Ja. Så att det är liksom... Jag tänker att vi ska röra den idag. Vi ska röra den till rörglas. Man kan bygga båda drinkarna rakt i glaset om man vill göra det. Men det är liksom första steget. Och vi ska börja med en Negroni. Den är lite lättare. Vad var det du sa? Två Negroni och en... Först dricker man två Negroni och sen dricker man en Boulevardier för att bryta av. Ja. Lite som man dricker två IPA. Tre riktigt bra drinkar. Tre IPA och en Corona. Liksom. Navy Inn står det här. Oh, det kör... betyder att det är jättestarkt det. Ja, den är 57%. Jag kör nästan alltid riktigt stark gin i mina Negronis. Dels för att liksom, jag gillar den här lilla extra kicken som kommer med det. Och dels för att jag tycker att den bygger smakerna på ett bättre sätt. Sådär. Varför heter det Navy Inn då? Ja, men det är väl för att flottan liksom hade den här typen av gin nere i sina lager där de också förvarade krut. Va? Mm. Och hade man en gin med lägre alkoholstyrka på och tunnorna blir sönderskjutna av ett annat skepp och det rann ut över krutet så blir krutet obrukbart. När det är 57% så är ginet väldigt lättantändligt, vilket också gjorde att även blötlagt krut av gin kunde antändas för att då skjuta tillbaks med. Och vad kommer det osökt in på då? Då kommer vi in på det amerikanska måttet på alkohol, som är proof. Ja. Och det har att göra med proof. Så när du tar en bourbonflaska oftast, som är gjorda i USA, så står det hur många proof det är. Och delar du det två så får alkoholvolymen. Så i det här fallet så kommer vi använda, när vi snarare ska göra, så kommer vi använda bourbon som är 45%. Det vill säga att den är 90 proof. Och det där har du förklarat då, proofen är där. Bra. Jätteskönt att du förklarar det. Ja. Nej, men det är... Ja. Har jag hört någonstans. Jag vet inte hur bekräftat det är, va? Men du bekräftade det på något sätt här. Så att det är ja, nej, men det är många som frågar vad proof betyder när de kommer och börjar prata om sådana flaskor. Det låter ju lite mer med 120 proof som är 60%. Ja, visst. Så, nu har jag gått på med lite italiensk röd söt vermut då. Mm. Den är ju inte röd egentligen. Den är ju sockrad med bränt socker, va? Så att den får en mörkare färg och en högre sötma av det. Gott.
Kryddigt. Ja, men jag undrar, det är en sån här smak som jag säger att det kommer till en viss ålder och sen gillar du det. Mm. Det är liksom så här 32 år, sen gillar du det. Mm. Ja, så kanske det är. Man mognar in där. Ja. Du, nu har vi alltså lika delar av allting här. Alltså gin, italiensk, bitter och söt vermut. Så. Och här tycker jag då liksom att man kan vara varumärkesspecifik om man gillar det. Men jag tycker mycket mer om att prata utöver liksom. Just den här navy ginen kan jag tycka är lite viktig om man vill dricka en Negroni någonstans i närheten av hur jag tycker om den. Jag jobbar ju ofta med helt klara isbitar. En hel vetenskap hur man åstadkommer dem här på bästa sätt. Men ja, man kan göra dem hemma, man kan beställa dem. Men det där har inte du gjort hemma, eller? Nej, de här har jag inte gjort hemma. Men jag har liknande isbitar som ligger där inne så att man kan lyckas med exakt samma. Det jag brukar göra i alla fall är att jag brukar hacka sönder en sån här isbit lite grann. Så jag får lite... Vill du hacka sönder en bit? Ja, ja. Ja, kör på. Får jag en bit då? Ska jag ta den här? Ja, ta hela. Det är inga problem. Hur ska jag få isär den här? Oj, där. Okej. Nu, kör vi. Ja, och så där, precis. Där. Ja, slår jag sönder den. Bra. På min tid hade man ismaskin i hotellkorridoren. Ja, och jag får lägga i det här nu. Ja, det är bara att droppa i det, inga problem. Den här isen är så bra, för den klarar ju av ganska mycket urvattning. Ja, två, lycka till. Jag tar fram en glas så länge. Kolla här, ska vi se. Ett frostat glas också. Det såg vi i avsnittet om bourbon. Oh. Det är jättebra för drinkar också. Det är bra just av den anledningen att det inte värmer upp liksom is God. Och dryck speciellt mycket. Mm. Så att vi går på det frostade glaset med en klar isbit. Vi har rört upp vätskan med klar is här. Det här är kallt. Men det har inte vattnat ur så himla mycket och det vill vi heller inte att det ska göra. Men man kan ju, om man är på camping och bara har frostade glas med sig på campingen, då, ja. Kan, man, då kan man ju röra glaset, va? Exakt. Ja, och det är det man kan göra i efterhand här nu om man vill. Om man nu tycker att den här Negronen är lite stark, då rör man om med fingret eller en sked eller vad man nu har till hands. Eller? Men det här är snyggt, du. Det är fint, va? Ja, här skulle man ju väl ha haft så här ett skolfoto utav... Du vet, när man var liten och bytte skolfoto med varandra, man bytte med... Skulle man väl ha haft ett skolfoto på sig själv där borta. Bra. Ja. Där har vi nästa servering på Grand Hotel. Ja, ja. Kör jag nästan alltid ner en zest. En zest. Snarare än en frukt. Liksom. Man kan ju skära en slice till exempel och gå med här. Då, va? Men jag brukar jag vill ha oljorna i skalet för att lätta upp första sippen. Jag tycker att det blir bättre. Du känner hur mycket det doftar här, eller hur? Ja, men sen, jag tror att jag vill prova också lite och köra lite själv här. Så. Det är härligt att zesta också. Det känns bra. Ja. Det känns lite proffsigt nästan. Jag tror inte riktigt dock att jag är riktigt lika bra som ni på sätt. Nu överdriver jag. Det här har jag gjort förut. Ja. Så drar man lite på kanten. Och så på den sidan. Om man en varsin kan man dela på den där, som en igloglass. Exakt. Varsågod och smaka. Det kanske är den Instagram-vänligaste drinken vi har. Hotshoten. Ja, kanske. Hotshoten. Alltså en rainbow. Ja, jag fick massa fina grejer. Var det gott det här? Det var jättegott. Ja. Det var jättefint. Tack så mycket. Ha det. Nej, men det här är jättefint. Det här är liksom en somrig version. Ja. Och jag skulle säga att nu skulle det bli väldigt härligt att känna hur du gör din Boulevardier. Ja. Jag är aspepp på det. Faktiskt. Vet du vad jag gillar att göra när jag står hemma och blandar drinkar och jobbar med den här typen av is? Då gillar jag att bara ta bort silen och så jobbar jag med samma is. Visst, det är lite Negroni i botten här. Det var bra. Men som vi konstaterar så är ju en Boulevardier en mer komplex drink. Plus att den där spriten håller ju mycket mer för utblandningen. Så det där kommer inte slå någonting i smaken. Hade du haft en Boulevardier först och sen byggt en Negroni efteråt, då kanske skulle jag ta lite smak. Ja. Kanske. Och det som är liksom helt okej nu, det är ju att nu börjar ju drinken att kylas redan nu medan vi gör den. Och jag tycker att det känns väldigt så här hemmaköksmässigt att faktiskt jobba med samma is två vänder när man jobbar med kvalitetsis. Mm. Det här är inget jag rekommenderar om du kanske bara har krossis att tillgå till exempel, eller om du bara kör då hotellkorridorsis, för då kommer den isen vara så, den klarar inte av liksom att hålla kylan och släppa liksom normal mängd vatten, den kommer bara smälta ner så det blir bara vatten kvar av drinken, men så är det inte här. Ett tips är ju att när man går in på en bar som man inte är för långt hemifrån och själv, vi kompis med bartendern. Och det sista jag gör är att få lite is när du går därifrån på kvällen. Exakt. Så kan du stoppa en del. Och det har vi ju sett nu i pandemitider här, va? Att man fler bara har börjat köra take-away-kit på sina drinkar och så vidare. Att man liksom, självklart alkohol, det går ju inte av förklarliga skäl. Men det betyder ju inte att du inte kan köpa med glas eller skedar eller sockerlager eller vad det nu kan vara. För att sen addera det du har i barskåpet hemma. Eller köra helt alkoholfritt om man vill göra det. Men min favorit har ändå varit när du har en sån här 2 liters juiceförpackning. Ja. Och så har du druckit upp den och så fyller du på den med vatten.
Och sen så ställer du ut den här på bordet till polarna utan att de vet om att det är is i den. Och sen helt plötsligt så liksom bara sliter du sär det, så tar du fram ett stämjärn och så kickar du till den och så använder du de här stora isbilarna. Det får en sensationslyssnande, en sensationskänsla för dig. Det är en crowd pleaser. Det är det. Men det är inte riktigt lika snygga isbitar som du har här. Har jag berättat om min kollega som när jag presenterade den drinken för honom tyckte han så mycket om den? Så han kallade den för Bombardier. Men det var ju inga barer som hade apelsiner. Så han gick alltid och köpte en apelsin på 7-Eleven eller liknande. Och hade med sig. Och de bara, tyvärr jag har ingen apelsin. Han bara, det har jag. Bam! Tog jag med sig. Det är omvänd service. Ja. Nu kör vi så här. Lite apelsinzest på den också. Här kan jag tycka att det är ganska gott att gå på med en citronzest också. Alltså man kör dubbelzest. Men konstigare än så här tycker jag inte att det är heller med en Bombardier. Jag undrar om inte färgen nästan blir ännu bättre med bourbon istället för gin. Den blir lite mer djupet. Ja, liksom. Det gör den. Och sen så, vad tycker du om smaken? Jag tycker den ger liksom värmuten en vaniljkänsla. Det ger värmuten någon form av... Det startar med värmuten så ger den en kropp och så lägger sig... Det är två helt olika drickar, ska jag säga. Ja. Fast samtidigt väldigt, väldigt lik varann. Men det är väldigt, väldigt gott. Jag håller helt med. Det här är ju smakexplosioner i sin rena form. Och, ja, oavsett, är man intresserad av drinkar, du kommer hit någon gång. För det här är drinkar som har varit med länge och lagt grunden för den cocktailkulturen som vi ser idag. Och sen då nycklarna här. Att faktiskt jobba med kvalitativ is och jobba med kyla versus urvattning. Mm. För jobbar du med bra is så får du en kall drink med mindre urvattning i. Det vill man få till här. Du får en annan viskositet på vätskan när du gör så. Och sen att jobba med en zest. Riktigt gött. Jag skulle också säga att en av de grejerna som jag gillar absolut mest här. Det är förutom att du har de här isbitarna så är det verkligen att du har frossat i glas. Ja. Vad tar det? Det tar ingen tid alls. Bara man kommer ihåg det. Ställ in glasen, plocka ut dem. Alltså, lika väl som att ha dem i barskåpet eller liksom skåpet i köket. Ställ dem i frysen. Det är ju en hylla där med. Ja, med funktion. Så att det är härligt. Och det. Något annat som är härligt är att du ville stanna kvar och testa de här drinkarna och prata lite om dem. Det är superhärligt. Jag är jätteglad. Jag tar och glider till tunnelbanan. Ha det. Ja, det är jättefint, David. Tack så jättemycket. Kul. Om ni uppskattar den här videon så ger ni en tumme upp. Det kan ni vid det här laget om inte annat kommentera här under. Och om ni inte redan gör det, prenumerera väldigt gärna på den här kanalen. För det är en massa härligt innehåll på vägen. Och ja, tack igen Jonte. Tack! Vi hörs. Hej! Ha det.